Barcelona reklamlar. Jag vill inte göra det. Jag vill inte göra det. Det är lugnt. Den är jättestor. Det är absolut okej. Kolla här då. Titta här mamma. Hallå. Nej, men då släpper jag dig.
ganska bra, eller hur? Jag tror att det är för lite vis. Det ligger hon! Det ligger hon! Det ligger hon! Oh, yeah.